Hörrni, vi har en fantastisk dag här uppe i norr. Vi är inne i början på oktober månad. Uppehåll i älgjakten. Härliga färger här ute i naturen. Och vi har fått frost på nätterna. Och det vi ska titta på nu är ju faktiskt hur man gör en stockeld om man måste tillbringa natten ute i det fria utan att frysa fördärvad när kvicksilvret kryper neråt 5-10 grader kallt på natten. Ja, nu har jag gått runt lite grann här på skifte och tittat och vi har hittat åt en lämplig torrfura här som vi ska använda. Lite svampangrepp längst upp i trädet som har tagit död på den här tallen. Och där finns ju en kodansamling. Och det vi kallar lokalt här för GAD. Och det blir perfekt när vi ska tända upp den här stockelden, den här nyingen. Jaha, nu håller ju solen på att gå ner här och då är det dags för att köra igång stockelden här, nyingen, så att vi har varmt och skönt nu under natten när vi ska ligga här. Jag har valt plats, har en liten kant bakom mig som värmereflektor, här skulle man ha haft den på den sidan också. Jag har tagit hänsyn till vind. Vinden ska blåsa längs med stockelden. En del gör ju stockeldar med två stockar i botten och en ovanpå. Och nackdelen med den elden är att den brinner så häftigt. Det blir väldigt mycket drag. Så att den vi ska göra nu kommer att, när den har lugnat ner sig lite grann från upptändningen, kommer att brinna lugnt och fint och stilla. Avge en behaglig värme. Gör ett mellanlägg var det enda av råtall. Råtall brinner i princip inte. Den ska vara väldigt hett och mycket annat material för den ska brinna. Så jag gör ett hack i den här. Lägg in den så att vi får ett mellanrum mellan stockarna. Jag har gjort klart i den änden. Och lite små bitar med näver också. Lagt in här. Och tanken är att vi ska få en ganska kraftig brand från början som gör att hela stocken tar eld och börjar på glö. Ja, nu har det ju eldat på här en stund ute ett kväll. Skymningen kommer. Och nu har vi fått till en helt perfekt glödbädd här. Eld med små lågor och en bra glödbädd. Perfekt värmande. Precis lagom för mycket. Inte för mycket. Inget kalldrag bakom ryggen. Så att natten kommer att bli behaglig.